In I'm Curious Yellow, Lena does away with the monarchy. In I'm Curious Blue, she attacks the state church. She goes to Uppsala to see the archbishop. But for some reason, I never succeeded in making this scene work in the finished film. Ilskan lades inte. Och natten efteråt avskaffade jag statskyrkan. Jag sov och jag vaknade och jag visste precis hur det skulle gå till. Det gällde bara att få tag på ärkebiskopen. Han borde finnas i domkyrkan i Uppsala. Skriv den. Hur ska ni klara er nu då? Utan oss. Så att det blir den rätta stämningen. Är det för stämningen vi har haft kristendom i 1000 år? Tack. Klart, livet blir ju lite plattare utan magi. Men man andas friare. Pröva själv någon gång. Böckerna, tack. Vilka böcker? De som man blir registrerad i när man föds. De som vill vara med hos er ska ju skriva in sig självmant, eller hur? Kavajen, tack. Får vi behålla evangelium? Ja. Vi har ju religionsfrihet här i landet, eller hur? Titta på portföljen. Vad är det ni ska ha i den? Köpehandlingarna och donationsbreven. Nycklarna, Magnus. Vilka nycklar? Till kyrkan. Ja, har du hittat dem? Nej. Men de blir det nog svårt att få. Vi lever ju fortfarande i ett rättssamhälle, eller hur? Tänker ni plundra oss så får ni nog tänka om. Och du ska snacka om att plundra. Har du glömt vad du hjälpte till med förr i tiden? Fattiga skitar slav åt de rika skitarna och de rika skitarna donerar av sitt överflöd till er. Men det är slut på det systemet nu. Fattar du inte det? Slut för länge sedan. Men du vill att kyrkan ska ha nytta av det fortfarande. Reduktion alltså? Reduktion. Vad är det för något? Att kyrkans egendom återgår till staten. Ja, just det. Precis just det. Alltihop ska tillbaka till oss. Det kan jag aldrig betala om. Hur fan kunde du gå och bli kompanjon med borgerligheten? Du av alla människor. Kristus skulle ha sett vad du har haft för det. Gud, vad du har lurats! Gud i helvete! Vad du har fördragit oss, vad du har hycklat! Gud!